Han har inte blåst. Eller, vad händer? Han har inte blåst. Han har inte blåst. Han har inte blåst i istället. Jag står och tittar. Nej, det där var ett av de mest dråpliga mål jag sett någonsin. Om det var för kvällen. Titta här. Vilken härlig nedtagning här. Och det är ju, det ser ut att vara straff. Men kolla här nu. Men varför ska, vad gör domaren? Han har gjort någonting. Tecknar att armen var inte kroppen. Och så titta här. För han ska bli frispark här. Så där rullar han fram bollen till Alvex som jonglerar upp den och dunkar in i mål. Ja, det är helt sant.